klart det är någonting som man har längtat efter länge. Nu har jag varit inne och gjort inhopp sådär, men det blir inte riktigt samma sak som när man spelar från start, utan själva uppbyggnaden inför matchen och så blir lite annorlunda. Laddningen blir lite annorlunda och få kliva in där, det är klart att det är fantastiskt att se halsdukarna och allt folk på plats. Innan matchen tänker jag, eller så ser man ju det och känner ju alltså den atmosfären som är där inne, ja, helt klart. Det är väl perioder under matchen som man kanske, alltså när det blir något speciellt, att det händer något speciellt, att det blir något extra tryck eller att sådär. Men ibland så dras det igång sån stämning inne på Ullevi, så det är svårt att inte dras med i det. Alltså det är klart att man hör ju när folk klappar i takt och sådär, det är klart att man får ju energi av det också, så på någonstans för mig är det nog positivt att känna in det ibland och att det finns där och att det är positivt då för en. Jag känner dem ändå pigg i kroppen och sådär. Sen är det klart, alltså man får ju vara realist också. Jag har inte spelat så många hela tävlingsmatcher på ganska lång tid här. Och kontinuitet känns ju som att det är viktigt för mig att få det för att komma in i matchtempo och få igång lungorna, ordentligt flås och en puls i matchen om man säger det. Så där kanske jag har några procent kvar, men annars känns det bra. Jag 90 minuter sist, sackar jag de sista 10 kanske då i ork och sådär, men på uppåtgående, absolut.